Jag är Risberg alltså. Jag jobbar på institutionen för naturgeografi här på SU. Och jag är alltså ingen GIS-gubbe alls, utan jag är avnämnare kan man säga. Och har tack vare Göran så har mina ögon öppnats, kan vi säga. Jag tänkte dra lite snabbt hur jag har kommit in i det här och vilka möjligheter jag kan se. Några exempel. Vill du ha pekpinnen här till sig? Det här är bara titeln på det som står på pappret och våra namn. Och man kan säga att jag började min karriär som strandförskjutare. Att flytta stranden, alltså strandlinjen har ändrat sig. Det började snart närma sig 30 år. 40 år kanske. Då gjorde vi på det här sättet. Vi hade en vanlig toppkarta satt med ett genomskinligt papper och en blyertspenna. Och så ritade vi av, i det här fallet 50-meterskurvan och i det här fallet 45-meterskurvan. Och allt med syfte då att se hur den här bassängen utvecklades ifrån tidigare Östersjöslagen. Det här var tidskrävande, dyrbart och ganska hopplöst kan man säga. För 10 år sedan här så hade vi Göran och jag en student som heter Camilla Sund. Och då hade vi fått de här idéerna att plocka ihop data från större geografiska områden och på något sätt bearbeta dem i GIS-miljö. Och de här punkterna visar då de lokaler som fanns tillgängliga då. Och det är dels arkeologiska lokaler som ansågs strandbundna, alltså de som låg direkt indirekt eller väldigt nära stranden i alla fall. Och sjöar som hade isolerats vid olika tidpunkter som nu idag ligger på olika höjder. Och då här är de fyra saker som behövs då för att kunna göra den här typen av kartor. Vi måste veta var den ligger i nordlig och östlig position, och det är ju ganska lätt. Vi måste också ta reda på vilken höjd över havet det ligger idag, och det är inte alltid så enkelt. Och det allra värsta är att ta reda på när den här punkten låg i stranden. Och det här resulterade då i en andragradsekvation med åldern i kvadrat här och ett antal konstanter som då skulle beskriva hur landytan har höjt sig i det här området över tid. Det var ganska spännande. Och det här gjorde hon, Camilla, då ett antal kartor. Man har visat några stycken här. Det här är ett ganska stort område med Södertörn och Sörmland. Det finns kartor för Uppland också. Det här är ungefär då för 7000 år sedan och 5000 år sedan och 3000 år sedan. Man ser hur landytan har växt till. Och de här kartorna är, för att vara så pass gamla, så är de ganska bra. För man kan ändå zooma in rätt mycket i de här. Och se till exempel Runsa fornborg här ute på Udden etablerades på en ö för AD300 cirka. Men man ser den här pixligheten där och man får liksom 90 grader svängar på strandlinjen som inte alltid är så roligt. Vi hade ett annat projekt, den här väg 73 från Västra Havningen ner till Nynäshamn. Där jobbade med arkeologer också för att ta reda på strandlinjens läge i olika tider. Det här är mycket kortare tidsintervall. Jag vet alla vad BC betyder förresten. För det finns det så. I Folkskärs. Och då hade vi också tillgång till en lokal höjdmodell för det här området som Nynäshamns kommun hade tagit fram med 2 meters pixlar. Och det vart ju lite bättre resultat då. Men vi började med att lägga in på samma sätt som tidigare då de strandbundna boplatserna och sjöisoleringarna och såg då att det var en skillnad i höjd för 3 meter under samma tid. Och det här har förmodligen att göra med att man inte ville bo direkt vid strandkanten utan hade ett säkerhetsavstånd kanske på naturliga vattenståndsvariationer och stormar och så. Det vi gjorde helt enkelt var att flytta ner de här strandbundna boplatserna 3 meter och fick den här regressionslinjen då. Som är en rät linje med en ganska bra förklaringsgrad.
en sån här rolig ekvation. Samma parametrar här och ett antal konstanter som ska beskriva hur det här har höjt sig över tid. Och nu har vi då tagit ett mycket mindre utsnitt i den räta linjen då, och då får man ett sånt här landskap 6250 före Kristus. Det här är tre boplatser som arkeologerna grävde ut då. Och den här, då kan man se att A och B här, de är väldigt strandbundna i den här situationen, medan C ligger ute i havet då. Och det här lila ytorna, lila markerade ytorna, det är alltså plus 3 meter från den strandlinje som fanns vid den tiden. Och det visar då på potentiella bra bosättningslägen kanske, eventuellt. Men man kan då, om man vill leta allt nya boplatser som man inte har sett tidigare. Ja, det här är ett annat år, 5500. Då får man en ökning av landytan förstås. Det finns 4 tider här nu då. Det här var andra. Och tredje, då ser man att A och B här, det har hamnat uppe på land nu. Va? De är inte strandbundna på samma sätt längre. Vilket C nu har blivit då. Nu är den strandbunden istället. Man kan få fram ett fint spel här. Och 4000 BC, då är alla de här tre ligger alltså inne i landet. Vi kopplade ihop det här med SGUs jordartskarta också. Samma tidsutsnitt här nu, men nu kan man också få information om vilka jordarter som finns tillgängliga i olika tidpunkter. Här är äldsta tiden, så är det mest berg, då lite morän. Sen vart efter tiden landet höjer sig, tiden går framåt, så ökar ju då lerhalten och helt andra mycket mer finkorniga jordarter. Komma fram och användas. Vi har också använt en modell i undervisningen här i Tumba. I en kurs som kallas för tillämpade markundersökningar. Där ingick det ett jordartskarteringsmoment. Och med utgångspunkt från Camillas alla punkter så gjorde Göran ett antal kartor med olika tidpunkter som står här uppe. Och det här röda är då karteringsområdet. Här kan man då se hur landet har växt fram i olika tider. Och det finns några tidbilder fram till idag. Hur idag är liksom markytan ner under hela det här karteringsområdet. Och det här var ju väldigt stor hjälp när man stod i sin padda ute i skogen med studenterna på en viss punkt. Och vi har de här kartorna med jordarter också. Tyvärr på de lite mer här. Men då kunde man förklara jordartsbildning på ett helt annat sätt. Man har liksom den geografiska fördelningen i en viss tid. Och man har svallkappor och annat utbildade. Så det här var ett stor hjälp i undervisningen av styrelsen. Vi har bara en översiktskarta över SGUs jordartsfattningar där. Den här var ju centralpunkten, lite våtmark i mitten. Så vi kunde se hur den här hade isolerats på havet och så vidare. Och vilka tider. Utan att datera någonting. Så det var en mycket stor hjälp. Lite framtiden här. Nu har jag har gått i pension alldeles nyligen här. Men jag har bara jobbat igen. Med undersökningar längs Ostlänken. Den här nya järnvägssträckningen som ska gå från Järna ner till Norrköping. Här finns det väldigt mycket att göra när det gäller paleoekologi, inte bara strandförskjutning och strandlinjer. Hela den här sträckningen är ju fullproppad med arkeologi då förstås. Ja. Det är liksom Sörmland, där finns mycket som helst. Då kommer vi använda då kärr, mossar och sjöar för att göra paleoekologiska undersökningar av vegetationsförändringar och mitt huvudsyfte med strandförskjutningen. Går det för fort? Nej. Tiden är knappt. Ja, det har suttit folk då att
och i den här valsträckningen tagit reda på hur många sjöar, mossar och kärr det finns i den och då gjort det med på ett skus jordanskarta som ligger här i bakgrunden. Då. Och det finns så där många då, ganska många potentiella provtagningsplatser. Så en målsättning med det här i början nu är att inventera några av de här och att se att de här funkar eller de funkar inte. Va? Det är ett stort fältjobb här nu som pågår med det här. Det här är generella frågeställningar då när det gäller som mänskliga aktiviteter och vegetationer och klimatförändringar. Det är det här andra som jag kommer in på med kustlinjen. Och det som är viktigt med de här är att försöka förstå hur kommunikation och bebyggelse och näringsform hur det har funkat på kort tid. Tillgång till olika typer av jaktmarker och fiskevatten. Och sen odlingen kommer igång, vilka jordarter finns tillgängliga på olika platser. Jag hade en översiktsbild om det här begreppet strandförskjutning som är beroende då av havsytans förändringar och bergytans förändringar som i sin tur beroende av en mängd orsaker då, med klimat, geovindvariationer och nedisningar och eventuell neotektonik. Det är lite intressant. Det här banan går över Kolmården och hur funkar det med landhöjningen där inne i Kolmårdsförkastningen? Det finns mycket spritzoner uppe i Kolmårdsbergen också. Den metod vi använder för det här är att vi åker ut på olika ställen och tar en borrkärna. Tittar på sedimenttypen. I det här fallet så ligger isoleringen någonstans här där man går från mindre och gena jordarter till organogena jordarter. Vi använder kiselalger eller diatomer för att bestämma det här som är beroende av stabilitet. Och vi använder terrestra makrofossil, alltså makrofossil från land för att datera den här isoleringsnivån. Försöker upprätta tiddjupdiagram med antal dateringar då, med ålder här och sedimentdjup där. Och så har vi då vissa händelser som vi kan få åldrar på med hjälp av det här. Så då får vi åldern då. Sen måste vi ha höjden för tröskeln också. Och det har vi av tradition då gått ut med avvägningsinstrument och lattan och letat fixpunkter och flyttat fixpunkter genom skog och terräng så här lite bäddstol. Den här LIDAR-modellen och möjligheten att lägga in 43,7 meters höjdkurvan i terrängen och se då var det här kan vara snart bra vid ett tillfälle. Har det underlättat väldigt mycket. De här små klumparna här, kan ni gissa vad det är för någonting? Alltså samma böjde här som det är här borta då. Det som går runt här. Det har bedrivits torktäck på den här mossen här. Och så har man lagt upp dem på tork. Och så har de blivit kvar där. Så det här är högar med torv. Antropogent orsaken. Kommer fram väldigt fint. Makrofossilen, är det frön? Ja, det är björkfrön. Det är det vanligaste man hittar. Men det går att datera lite annat också. Så allmänblad och karmot. Den här ostränken, den är ju lite knepig då när det gäller isostasi, eller landhöjning. Den går ju från nordost till sydväst i princip och sträcker sig över några av dagens höjdnivåer. Så här vet man inte riktigt hur man ska behandla det här. Kan man göra en strandförskjutningskurva för hela området eller måste man göra flera? För en kurva är ju egentligen bara giltig i ett område där alla höjder har sjunkit, alla lokaler har höjts likadant. Men här kan vi säga utifrån den här kartan att det norra området har höjt sig fortare än södra området i princip. Så jag jämförde då de strandförskjutningskurvor som finns här och med Finland och Norge, Oslo-trakterna, som ska ligga på samma isobaser. Det här är alltså nu, de senaste 100 åren. Då. Vi kan också jämföra med Litorina-gränsen i det här området, som Urbe-Vindret
tog fram min gamla handledare, tog fram för länge sedan. 40 meter här, 50, 60, 70 meter, de här blåa linjerna. De röda är då Ekmans linjer. Och tittar man på de kurvorna, eller de linjerna, då ligger ju den här ostlänken ganska parallellt med en av de här kurvorna. Så där, det verkar som att landhöjningsförloppen i Sustasino har ändrat sig över tid. Den här linjen är ungefär 8-9 tusen år gamla. Så att det kan vara att landhöjningscentret har bytt läge från där uppe någonstans till vänster. Jag vet inte, det här förstår inte jag riktigt. Det är så svårt att göra kurvor. Och lägger man ihop kurvorna från Sörmland, Östergötland, Finland och Oslo här, så ser det ut på det här sättet. De här är framtagna vid olika tider, vilket gör att dateringarna är baserade på olika sätt. Det är bulkdateringar, det är makrofossildateringar. Och där man har tagit bort 1950 år för att få det i liksom BC-åldern, så det är väldigt knepigt. Då. Så att man ska inte ta det här fram för bokstavligt. Men i stort sett ligger man på samma isobas. Men går man in på 5000 år här, och läser av här, så är det ju som skillnad på 20-25 meter. Va? Det är rätt saftigt. Det funkar inte för arkeologerna i dagens läge. Det krävs nya undersökningar av det här området. Så att ostlänken ger då möjlighet att utöka punkttätheten från Camillas arbeten. Och då får man alltså större utfallrikedom i det här. Ja, så ungefär tänkte jag. Här ser vi oss i arbete. Avvägning och leta fixpunkter, tar borrkärning, packar, kallt och jävligt. Tappar ryskborren på gräva. Och en strandbunden boplats i havmedlen. Det var Mattias Pettersson förresten någonstans. Ja, så. Och så hem och ladda förstås. Ja, sen måste vi ladda. Det är mycket ladda. Jag brukar säga att en lokal kostar åtminstone 100 000 spänn för att få till någonting som går att använda. Och en lokal är alltså ingenting. Paddelgeografiska kartor är då resultatet av det här jobbet. Hur såg land-hav-konfigurationen ut då vid en viss tidpunkt? Och vi har då koncentrerat arbetet i Uppland-Sörmland. Och i och med Ostlänken så kommer vi kunna utöka det här till Östergötland också. Stranden, det är där havet möter land förstås, och den kan ju vara väldigt komplicerad i sin karaktär. Här har vi ju studier utav vattenståndsmätningar. Det här är en berömd mätserie från Stockholms innerstad, Skeppsholmen, där man då ser sen den här mariografen etablerades då 1770, så har man då följt vattenståndet. Och den här trendlinjen, det är ju isostasin i huvudsak kan man ju säga. Att land, berggrunden, reser sig ur havet. Efter att ha varit nedtryckt av inlandsisen. Men sen kan man då ana att den här blå kurvan viker av lite här. Och det är ju ett resultat av att eustasin kommer nu liksom i kapp lite grann. Alltså den här, nu kommer vattenståndet att successivt öka i och med att landbaserad, landfast is kommer att smälta. Grönland, Antarktis och så vidare. Och det kan man se effekten av här. Ska vi nu titta på hur landhöjningsförloppet har varit i en stor region, då får man ju se hur har landhöjning gått till. Och det är olika i olika platser. Ju längre norrut man går, desto snabbare har landhöjningsförloppet varit. Och det finns också en öst-väst komponent förstås. Så att man får jobba med ett fyrdimensionellt plan här kan man säga. Vi har XY, det är alltså kartans plansystem. XY, så har vi då en ålder som en tredje dimension.
Och så har vi höjden som en fjärde dimension. Så att det blir ett fyrdimensionellt plan som man får böja till. Så att den liksom passar in. Och då kan man genom att göra ett snitt i det där fyrdimensionella planet hur man då vill, så kan man få en landhöjningskurva för en given plats. Och det här är då grundarbetet, Excel-ark, alla lokaler, platsen, höjden, åldern, och sen så får man köra matematisk revision på det där. Och med en andra grads aspekt, så att man kan se att det accelererar bakåt i tiden eller att det accelererar norrut. Så att man får ta hänsyn till det då. Här är våra lokaler, det är ungefär samma fördelning som Janne har. Vi har utslutit några arkeologiska lokaler, men behållit i princip alla geologiska lokaler. Alltså det, där vi har det här naturliga arkivet, sedimentkropparna i sjöarna. Det liksom, vi får läsa i det där gamla arkivet, hitta information om ålder och så. Så lite, man får bryta ut en viss variabel som man vill ha fram då, så får man se hur ekvationen ser ut. Och sen kör man in det där i viset, helt enkelt. Och så får man ut sina kartor. Så att vad vi behöver är en karta förstås, som för att veta var vi är någonstans. Och en sån här omarbetad kustkronologi. Det finns ett mätvärde här i varje punkt. Läser man av en viss pixel här, så talar den om när kom den punkten upp ur havet. Och då följer den ju topografin förstås. Man kan ju ana topografin här, men det är då översatt till en ren ålder. Och det kan man då utnyttja genom att färglägga på olika sätt. Så här såg det här området ut då 3000 före Kristus. Allt som är blåfärgat är då under vatten. Allt som är brunt eller grönt ovanför vatten. Och sen kan man då göra animeringar. Och det är ganska viktigt att ta med den där höjdmodellen också, så att man får den här reliefbilden. Att man ger lite mera liv till kartbilden. Ja, och här är ett av områdena, Södertörn är ett annat. Och så. Jag ska visa ett litet bildspel också som avslutning. Vi har någon minut. Men här kommer lite frågeställningar nu då till auditoriet. 2 meters höjddata. Och när jag jobbar med Södertörn så vill jag ha så här mycket data. Och tar man ner det här från GET-tjänsten nu då. Det blir ju rätt mycket. Det är 45 250 gånger 45 000 pixel. Och där är inte GET-tjänsten riktigt, riktigt bra. För man skulle vilja... Alltså det finns ju en begränsning. Ja, det är storleksmässigt. Jag vet inte vad begränsningen är, men... Men jag skulle vilja ha en bit och sen enkelt ta ner nästa och så nästa. Men det där blir knepigt. Så att... jag skulle vilja kunna mata in hörnkoordinaterna eller kantkoordinaterna så att jag vet precis vad jag får. Ja, så att det är kanske något vi kan diskutera. Det andra är, syns det här, ser ni de här trianglarna, de här patienterna? Det är alltså från höjddata, från bearbetade lidardata. Där varje sjöyta har de här facetterna. Och det finns en orsak till det. Det är att det är, vatten är jättebesvärligt i just den här våglängden. 1064 nanometer. Så att det blir lite information och vi får problem att hitta vattenytan. Men det här är då äldre lidardata. Nedtankat för något av de här projekten som jag gör. Och nu har jag upptäckt att om jag hämtar data igen, så ser det ut så här. Och sjöarna platta. De är helt
platta som salskål. Det betyder att data har ändrat sig i databasen. Och det här har inte jag varit medveten om förrän jag upptäckte det. Och antingen så är jag dåligt informerad eller så är det, kan Lantmäteriverket kanske ge lite fixande med data. Det är liksom när de gör en VDF i klassen, vi ser om riskdatan. Ja. Därför att ibland så kan det, om man använder även en höjdmodell som gör ortofoto, ja. Så identifierar man inte det riktigt. Då mäter man att vi här på en väg, visst med SK. Och för att få ett bra ortofoto så måste man också kunna bearbeta data så att det blir ja. Fritt. Ja, efterbearbetning av någon typ. Ja. Ja, gäller detta även punktmolnen? Är de... Ja, till viss del så kan man bearbeta lite grann. All right. Har vi användare någon möjlighet att förstå när kommer det nytt? När är sjöarna utjämnade och var är det och vinter? Det finns ju metadata på det data som vi levererar. Ja. Det står ju också när man utjämningsdata. Så att, det här var nytt för mig när jag upptäckte det och jag vet inte om andra har... Så att... då låter jag veta, det är någonting som... Det här får ju effekt också när man använder det på sitt sätt som ni använder det, då ja. Får det effekter. Precis. Att om man bara landar sig så får inte den effekten. Ja, precis. Men hur väl ligger strandlinjen där den ligger? Den ligger utifrån... ...fotograferingstillfället. Okej. Okay. Vissa skyddar kan ju få liksom en lutande effekt. Det är det man får göra. Men det är plus minus. Det vet man inte. Det är olika på olika ställen. Ja, det är våra mycket. Nej. då har vi då lagt upp på en hemsida här. Såna här animeringar utav de här paleo- och geografiska kartorna. Och det kan vi då göra över valfritt område i någonstans Uppland, Sörmland och med tiden då även i Östergötland. Och det här älskar arkeologer. För de kan då frysa den här vid en viss tidpunkt och sen gå ut och förstå hur stenålderslandskapet såg ut. Så att det här är sen börjar jag om igen här då. 4500 före Kristus. Och exemplet är då Tyresta nationalpark. Vi kanske ser den där gröna gränsen. Så att det finns ett 20-tal sådana här olika animeringar på vår hemsida. Som visar då resultatet av de här geografiska forskningen. Mm. Så att det här är bara ett exempel. Så att, tack för oss.